Nummer 22, i en konsertlokal släpps de första i publiken in i lokalen 30 minuter innan konserten börjar. Vid tiden 10 minuter efter första insläpp består publiken inne i lokalen av en av tre personer. Figuren visar den hastighet med vilken publik antalet inne i lokalen ökar. Så sen, som ni ser här nu. Så vi har hastighet och sen vi har tid. Är det sant att publiken i lokalen består av 450 personer då konserten börjar? Det finns två olika sätt att göra den här. Först, jag skriver här. Först, ni kan räkna arean på den här. Alltså arean på basen är 30. Multiplicera med 15. Dividera med 3. Så har vi 15, multiplicera med 15. Det är 225 personer som finns in. Varför är det arean? Ja, därför är det hastigheten vi pratar om. Så pratar vi om integralen. Så vad ni kan göra egentligen är att ni kan räkna den här linjens ekvation. Så till exempel m är lika med 15. Och linjens ekvation hela tiden y är lika med kx plus m. Så om vi tar den här punkten då, därför vi har tagit den där redan. Så vi tar den här 30 och 0. Så har vi y är 0 lika med 30 k. Alltså x är 30 k plus 15 där då. Om vi subtraherar båda led med 15. Så får vi negativ 15 är lika med 30 k. Så om vi dividerar båda led med k så får vi egentligen k är lika med negativ 0,5 eller en halv om ni vill använda en halv. Så har vi y är lika med, för den här linjens ekvation så har vi y är lika med negativ 0,5 x plus 15. Så om vi tar integral av den, så har vi från 0 till 30, så har vi negativ 0,5 x plus 15 dx. Så får vi negativ 0,5 x upphöjt till 2 dividerat med 2 och därmed 15 x från 0 till 30. Vi har x till båda så vi behöver inget 0. Så får vi negativ en halv för 0,5 är 0,25 och alltså en fjärdedel. Det plusar med 30 upphöjt till 2 är 900. Och därmed 15 multiplicerar med 30. Så har vi en fjärdedel av 900. 450, 200, negativ 225. Och därmed 450. Så ser vi att vi har 225. Personer då. Exakt samma som vi har fått i den här första delen där. Och B. I B där. Bestäm funktionen n av t. En av t egentligen är primitiv funktion. Om det här är f av x så har vi primitiv funktion som är negativ 0,25 x plus 15 x av upphöjt till 2. Den här som vi har haft. Integral av den. Eller primitiv funktion av i, om man säger så. Så vi har negativ 0,25 x upphöjt till 2 och därav med 15 x.